Okej. Treor på 135 idag. Det här är set 15 som var mitt mål. Jag körde 20 på 130 för en halv vecka sedan. Och sen är det tänkt att köra 10 på 140 treor då. Så vi får se om jag fixar set 15. Nu är det gäller. Hoppas kroppen och batteriet håller hela vägen in. Jag gick, men kroppen är sliten och så jävligt. Och motljuset gör mig, och lampan gör mig äckligt blek. Out.